David Bowie avled i cancer i januari. Sedan dess har hans fru Iman Abdul-Majid hållit sig i bakgrunden. Men nu bryter hon tystnaden om bortgången. Hon tackar för stödet på Twitter i form av en bild som hon delat. Kärlek och tacksamhet står det i bilden som är undertecknad av Iman. Efter dödsfallet stöttades hustrun av flera kändisar, däribland Alicia Keys och Zoe Saldana. David Bowie blev 69 år gammal.